Det där var ju riktigt jävla fint alltså. Då kör vi. Jag vill att det ska sluta ett blodbad, det är därför jag är här. Distillare i distrikt. Så mörda då. Tre. Nej, inte tre. Två. Tror jag kan ta honom med kniven. Oj. Där är jag. Ja, det gör du säkert, din jävel. Jag gjorde det. Det kan jag. Fan, missa henne. Dammit. Jag ska mörda varenda jävel, jag har sagt det och jag säger det igen. Håll käften. Det är vad du tror. Fan. Satan. Okej, ta det lugnt. Nu tar vi det lilla lugna. Så lutar vi lite. Alltså, det här var ju väldigt svårt. Okej, jag kan inte döda henne. Jag är inte en sån hemsk människa, men jag kan göra så här. Det hade varit för jävla hemsk. Jag kan inte det. Jag är ledsen. Men de andra har jag inga problem med. Vaktjävlarna. Nu ska vi se den. Come on, get up, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Ja. Nå, ett kärlekspenis. Sånt här är så jävla hemskt. Det är en massa såna här, typ så här, kärleksgrejer och sånt som bara, vi har inte tillräckligt med medicin för att överleva, så ja. Man bara, typ. Ja, ner på kedjan vi går. Jag vet inte fan vad som finns här nere, men ja. Jag har faktiskt aldrig varit här nere. Jag visste inte att det här stället fanns förrän nu. När jag såg den här kedjan. Det verkar dock vara rätt meningslöst, tror jag. Det var väl bara ett sätt att ta sig runt att om man inte vill använda den coola vägen. Boom. T. Zup. Tre. Nej. Vi tar fyra. Incendiary bolts. Oj. Vilken dålig range det var på dem.
god. Duh. Jag ska bara sno hans grejer. Sådär. Innan han säger något. Så, nu behöver jag inte bli ledsen. Fan. Va? Fan har du på mig? Tja. Granny. Hur fan kan du ta dig så snabbt? Tja! Ja? Ja. Nej, jag vet hur det känns. Ja. Ja, vänta, vad fan? Nu blev vi förbi där då. Åh, fy fan. Ja, jo visst, jag älskar att mörda, så det är lugnt. Tja! Tror du nu seriöst att du skulle kunna göra något mot mig? Granny. You can't because you're dead. Snor grejer från Granny Rags. Det är vad jag gör. Okej. Fyll jag år idag, fan vad nice. Ja, vi dansar ju fortfarande, Granny Rags. Fy fan, det är så det går till. Ja. Alltså, det här känns mystiskt. Du kan inte se mig, Granny Rags. Vad fan tog hon vägen?
the fuck? Du är så läskig. The fuck? Okej, okay, gå nu. Se. Granny, granny. Oj. Vad fan är det här nu då? Oh, nej, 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 jag finns inte. Förlåt, det var inte jag. Holy fuck. Det var inte jag. Helvete vad många råttor det är alltså. Okej. Vi gör såhär, FM. Och så tar vi en spring racer. Hur gör man det? Där. Okej. FM. Jaha, okej. Fan! Ah! Dör. Ah! Oh my god! Okej. Nu jävlar. Hopp, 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 hopp. Nej, nah, vi tar om det där. Jag vill göra det questet. Det verkar roligt. Jag gjorde inte det förra gången. The fuck? Jag finns inte i Granny Rags. Du kan ta det jättelugnt. Fan! Jag bara snor hennes grejer och sen så rör jag. Det är så jag gör. Okej. Det är lugnt, jag finns inte. Nej.
Tror du att du kunde kissa i fred? Tja! Fan vad nice. Ja, då gör jag så. Så snor jag sakerna. Och så snor jag alla grejer jag kan hitta. Det står siffror där. 167. Det finns inget kassaskåp. Vad fan står de siffrorna för? Det kanske bara är det. Ah, ja. Fair enough. Tålig flaska. Jag ska upp till Clavering Boulevard. Ja. Och fy för. De hatar verkligen varandra. Jävlar. Ser man vad det heter? Nej. Det ser som ett spegelvänt till och med. Ett sovrum. Jag gillar att sno saker. Ja. Ja. Det var ju synd. Det var ju riktigt synd. Här är det då. Ja. Råttor. Råtthål. Åh, jag kan ju possessa dem sen. Vad var du med? Finns det några... Nej, det finns inga roliga grejer. Fan. Det här stället är rätt creepy faktiskt. Börjad. Kom igen då. Goda grejer. Råttfoster. Toaletter. Och bajskorvar. Finns det inget roligt mer här?
Jag vill ha loot. Jag vill ha runes. Jag vill ha bajs. Vem talar? Ja, han är där nere. Vi spränger honom med lite eld tycker jag. Det är alltid trevligt, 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 trevligt. Oh, but I can. No, but I can. What? Quendo! Taxite! Hehe, oh jävlar! Han blir ju rätt sprängd faktiskt. Damn! Det var inte mycket kvar av honom. What the fuck? Ew! Se om jag har tillräckligt mycket för process. Det har varit rätt bra. Ja! Possession är så jävla kul. Kan visa dig varför. Ska bara hitta råtta och en... Ska se om det går att göra igenom dörren först. 9. Vad fan? Session obstructed, aha. Men ja. Okej, okay. Jag har ju typ dödat alla råttor här. Fan vad dum jag är. Kan jag inte låsa upp till den här. Det finns inga levande råttor kvar. Kom igen då. Jo, här. F5. Haha. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun, jag har aldrig gjort det här. Fan vad coolt det var. Undrar vad jag tar vägen. Skojar du? Fan vad nice. Men meningslöst, men nice. De överlever tyvärr inte att man gör det. Men nu ska jag kunna ta mig in här. Galvani Pantry Key. Varför har jag tagit på den? Den borde ju vara här någonstans. Jag kom faktiskt aldrig in där, jag försökte väl så länge. Men den här gången ska jag hitta skiten. Korv. Dum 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 dum. Kan det vara en building key? Nej. Jag vill ha pantry key. Varför finns det ingen pantry key någonstans? Därför finns det ingen pantry key någonstans. Slackjaw. Massa bolt. En råtta som jag dödade för. Det var jättekul. Okej, okay, jag gör en sista svepning genom lokalen. För att försöka hitta något roligt. Inget här, inget där, inget där, inget där, inget där, inget där, inget där. Det var här jag kom in. Thank you. Ska vi se om det finns en sån här notes. Nej. Okej, okay, objectives, mission clues. Dr. Galvani. Men vänta, alltså jag kommer inte ihåg vad hans vad koden var till den här safet, men jag vet att man kan få reda på det på något sätt här inne. Det är faktiskt rätt värt. Måste leta upp massa böcker då.
Aj. Kanske inte går att hitta om man dödade alla. Innan man typ overhearade dem eller någon sån skit. Det fan vet jag. Okej, inget här. Inget här, inget här. Kollar vi översta våningen. Dase. Dase, dase. Varje dag. Ja. Jag tar råtta och ser vad som händer om vi springer ner där. Nio. Råttjävel, kom hit. Oh, hi, yes. Din, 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 din. Skynda, skynda, lilla råtta, potta, ja. Jag vill inte komma tillbaka i röret, det hade varit jättedåligt. Oj, nu har jag kommit ut här. Ja, det var ju inte så kul, fan. Satan. Ah, ja, det var ändå värt. Okej, okay, det verkar inte finnas något mer intressant här inne tyvärr. Men då får det vara något mer istället då. Då ska vi ta oss till Bottle Street Gang. Okej, vänta, vem är det som snackar? Finns en till snubbe? Okej, okay, det finns två. Wow. Ägd. Det här är ju obviously the pantry då. Men nyckeln verkar ju inte vara här. Hepp. Strange. Okej, okay, då är vi färdiga här antar jag. Finns inget mer roligt. Då går vi ut. Hej då.